Nu har vi haft riktigt fina dagar i Krakow med Lutherska världsförbundets generalförsamling. Vi har sjungit, vi har bett tillsammans och vi har samtalat om riktigt viktiga saker. Här har vi fattat beslut om inriktningar för framtiden i Lutherska världsförbundet och gjort statements. Det har handlat om fred, rättvisa, genderfrågor och ungas representation. Och allting har varit insvept i ett moln av bön och sång. Jag är glad att vi har en stark ungdomsrepresentation härifrån Sverige. Det är viktigt. Det är viktigt för nuet och det är också viktigt för framtiden. Och en del av de här resolutionerna, de har handlat just om ungas plats i kyrkan. Så jag åker härifrån i stor glädje och tacksamhet över vad jag har fått uppleva. Men också över vad Lutherska världsförbundet får betyda i världen. Inte bara i kyrkorna, utan i dialogen och platsen i samhället. Det är en rörelse för fred på kristen grund med Jesus i centrum för nuet och framtiden.